Sådär, tjänsteman fuck. Och ja, jag tänkte bjuda på en liten edit. Eller inte jag, eller både jag och my man Simon. Det är så att ni som känner till Simon, han som var hemma hos mig i en vecka, och vi gjorde lite edits, eller han gjorde lite edits. Ni vet den sjuka killen. Jag kan visa ett klipp här. Ja, ni vet han. I alla fall, nu tänker jag bjuda på en Spanien edit. Så let's fucking go! Som hette Simon kommer att stanna. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den hette. Det är så att vi tänkte inte riktigt ut hur vi skulle göra och så vidare. Trodde jag var redo, jag ville gå ett steget före. Jag ville utveckla mig själv, jag ville ha en kameraman. Det är det jag vill, det var det jag ville. Jag vill utvecklas på YouTube. Så kontaktade jag Simpa. Bara, Simpa, fan, ska vi köra något riktigt nice? Ja, så kom han till mig en vecka för typ en månad sedan. Och det gick skitbra. Det gick sjukt bra, ni uppskattade som fan och det är jag jävligt glad för. Men tyvärr så tänkte inte jag långsinnigt, och även han. Utan vi tänkte bara, men du kan bo här. Det funkar inte så. För jag bor ju fortfarande med mina föräldrar, och de kanske inte liksom, det blir inget bra liksom, om ni fattar. För mig kostar det är inte alls gratis. Jag tänker inte säga hur mycket, men vi har kommit överens nu på hur vi ska göra. Men jag har en fråga också, vad ni tycker om Simon. Jag själv tycker att Simon är sjukt duktig. Han är otrolig. Han är grym på det han gör. Det är inget snack. Han är jävligt, alltså han är duktig liksom. Han är jävligt duktig editor, det är inget snack. Men jag undrar vad ni tycker. Tycker ni att liksom, att mina vloggar gör någonting om jag eller Simon? Är det någon skillnad? Visst, Simon gör ju coolare edits. Absolut, inget snack. Vi har kommit överens nu typ att jag jobbar här, vloggar och allting, tar coola vinklar, fattar ni? Och sånt. Och sen skickar in det via online till han, så han editar där. Men som sagt, jag kommer fortsätta som vanligt i så fall. Jag kommer fortfarande köra CS, någon redigerar jag, men han redigerar bara mina vloggar. Jag vill gärna veta vad ni tycker också. Det har kommit ut 2 videos idag. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om dem. Första videon var sellout. Ni som inte har checkat in den, kolla gärna in den.